Hej och välkommen till Akvarieresan. Idag ska vi prata om mat till fiskarna. JBL Novotab är en favorit hos mina guppy. Det är en liten pellets som man faktiskt kan fästa på glasets insida. Så kan de äta från den, och den sjunker också, så den fungerar även till malar. Populärt hos guppy bland annat. Sen har vi de här. Hoppsa. Det här är Pleco-tabletter. Det är algetabletter. En stor favorit hos mina malar faktiskt allihop. Och även räkorna tar dem. Kan jag rekommendera. Och sen har vi sinking wafers. Eller wafers. Och detta är något som mina långsträckta pansarmalar och pansarmalar älskar. De blir helt tokiga när jag släpper ner de här. De ligger kvar ett tag och luckras upp. Så det kan vara bra att se till så att fisken faktiskt äter upp dem innan man går och lägger sig. Eller på morgonen. För det mesta så har mina fiskar käkat upp allting när jag tittar till dem. En väldigt klassisk mat har jag också. Tetramin. Flakes. Populärt att ätas av fiskar som äter från ytan, typ skalarer, guppis. Det jag har är ju guppi och skalarer som äter från ytan just då. Så jag brukar alltid stoppa ner tetramin när jag utfodrar fisken. Just för att alla fiskar ska få i sig mat. Sen har jag fått den här. Color Food fick jag med i en beställning som en bonus. Det är också vanliga flingor som tetramin. Och de äter detta lika glatt som de äter tetramin. Sen har vi en stor favorit hos alla mina fiskar. Och det är den här. Dr. Basler Biofish Food. Akai använder jag. Och på baksidan av den står det ju då. Innehåller bär från akai-trädet. Det hälsosamma bären framkallar en starkare färgprakt hos akvariefiskar. Den stimulerar utvecklingen av dess naturliga färger. Och gynnar lekbeteendet och fortplantning. Det här är väl egentligen den bästa fiskmaten jag har hemma just nu. För den äter allihop av vad jag har sett. Till och med kulfiskarna tar de här. Det är ju granulat som man släpper ner i akvariet. Små, små, små kulor. Och det finns även olika storlekar. Det jag har är medium. Och det funkar till neontetror och guppis också. Sen har man mindre fisk så kanske man ska ha ännu mindre granulat. Sen har jag även mikrovit. Och det här är till yngel. Så det är pulveriserad flingmat. Extra proteinrik och smakrik. Ynglarna blir tokiga när man droppar ner det. De tycker mycket om det. Och så har jag gjort en liten beställning på Cyber Zoo idag. Eller jag fick en beställning. Det här är Shokomotsu larver. Frystorkade larver. Har inte provat dem till mina fiskar än. Sen köpte jag även crickets. Syschor eller gräshoppor. Dried crickets for reptiles and amphibians. Och min tanke var då att kulfiskarna skulle gilla att knapra och gnagra på de här. Inser ju nu när jag har fått hem dem. Att de kanske är, ska vi se om den kan få fokus där, lite i största lag. Och de här kanske jag får spara till mina två Delhessi. Har vuxit till sig lite och kan få in en sån här i munnen. Just nu ligger det 3 stycken i akvariet och jag ska se vad som händer med dem. Sen har vi Red Miko. Det här är Bloodworms, frystorkat. Så. Och det verkar gå hem. Mina pansarmalar tyckte väldigt mycket om det. Kulfiskarna har ännu inte smakat. Och skalarerna verkade tycka om det. Sen det sista jag fick packat upp idag från Cyber Zoo var den här. En gripklo. Kan plocka tomma snäckskal, skräp och annat från botten. Man kan även plantera växter med den. Den är 70 cm lång, vilket betyder att jag slipper doppa hela armen i akvariet när jag ska arbeta med växter. Sen det sista glömde jag ju nämna då. Det är det här. Artemia. Som jag kläcker fram själv och matar färsk, nykläckt artemia till mina fiskar.
Den främsta anledningen till att jag faktiskt använder så här många typer av foder till mina fiskar, det är för att de ska få en varierad och god kost. Så det här är deras lilla smörgåsbord, det jag använder. Jag kommer ju givetvis prova annan typ av mat också i framtiden. Tänkte att jag ska prova att föda upp Daphne. Och kanske annan levande mat som man kan ha i akvarium eller i burk. En grej till jag beställde från Cyber Zoo var ju alkottar. Det är för att få ner pH-värdet lite i vattnet. För vissa fiskar gillar ju detta. Många använder ju just kottar och blad och annat för att få ner pH-värdet, för det kan vara bra för vissa fiskar. Det var allt för den här gången. Tack för att du tittade på mitt lilla klipp och hoppas att du följer mig och hänger med på resan. Akvarieresan loggar ut. Ha det gött!